länge. Nu ska vi till London. Hej Mo. Berätta nu för kameran vad det är vi ska göra. Vi ska nu till Emil. Vi är på väg till Göteborg. Och så ska vi sova hos Emil. För att imorgon på morgonen ska vi ta oss till Landvetter och åka till London! Brunnsparken. Ja, nu sitter vi på bussen efter att ha stressat lite, för vi trodde inte att vi skulle hinna med den, men gjorde vi. Den åker om 3 minuter och vi hittade och allting. Det är jättestolt över oss. Jag med. Skitbra. Allt har så flyttat på. Vi har haft lite bråttom då, men det är liksom... vi har alltid... Nu så har vi gått av bussen. Det tog typ 2 timmar. Det var jättejobbigt. Och nu vet vi inte riktigt vart vi ska. Vi vet typ inte riktigt vart vi är. Just nu äter jag en jättegod sallad. Och vad äter du? Vad äter jag? En macka av något slag. Macka med typ kikärtor och sallad och... Är det kul med hashtag? Jättefina ju. Moa, what are we doing now? Vi är på väg till tunnelbanan. Vi kommer köpa tunnelbanekort för att vi har inga. Och vi ska köpa det och så. Nej. Det kanske vi borde ha fixat tidigare, men det gjorde vi inte, så att det är fint nu. Ja, men det löser sig. Jag kommer inte ihåg om jag sa det, men nu har vi i alla fall fixat tunnelbanekort. Nej, det sa jag inte. Så nu så ska vi ta tåget, eller tunnelbanan till hotellet. Nu då. Ja, det ska lite, eller kolla lite affärer kanske. Så det är roligt, eller hur Mo? Ja. Här är julmusiken Mo.
Hej igen på er. Jag ska. Jag och Moa är hjärtetrötta. Vi har inte sovit alls mycket i natt. Och så har vi rest hela dagen. Så har vi gått runt hela dagen och byggt på väskor. Och så har vi varit lite på Oxford Street och sådär. Det fick ni ju se här precis innan jag pratade, antar jag. Eller hur, Moa? Förhoppningsvis om du inte klipper in det här först. Det där är hon, den där. Tja. Hej. Nu ikväll så ska vi bara... Nej. Ikväll så ska vi bara vila. Vi ska inte göra något mer idag. Jo, vi ska fest! Imorgon så ska vi på Harry Potter. Vi ska på Harry Potter imorgon. Vi måste ju köpa biobiljetter också, för någon dag ska vi på den här bion. Hej då. Vi ses snart.